Sen ser det alltså ut på Götaplatsen idag när nazistiska svenskarnas parti och deras partiledare Stefan Jakobsson kommer hit för att tala. Jakobsson har mötts av en enorm visselorkan och hundratals demonstranter som sluter upp för att visa sitt missnöje med att det här torgmötet hålls. Stefan Jakobsson fick samma bemötande i Halmstad tidigare under söndagen. Men här i Göteborg är det många, många fler som är här och demonstrerar. Polisens säkerhet är väldigt hög med tanke på vad som hände i Malmö under lördagen när 10 personer fick föras till sjukhus under demonstrationerna. Och så är jag med Soraya Post, EU-parlamentariker för Feministiskt initiativ. Varför är du här idag? För att värna demokratin. Det finns inget som gör och säger att rasistiska partier ska stå på våra gator och torg. Det är förbud. Det ska bli riktigt förbud mot det. Hur tycker du att göteborgarna sköter sig här idag? Jag tycker att göteborgarna sköter sig vad heter det? Super! Alltså, dunder. Ja. Så här ska det se ut. Och jag hoppas att politiken i Sverige lyssnar på vad göteborgarna, vad malmöborna sa igår. Och att förbjuda rasistisk propaganda på våra gator och torg. Vad ska du själv som politiker göra för detta? Jag kommer att driva antirasistiska frågor i EU-parlamentet. Och jag kommer att lyfta att man bryter mot de artiklar i konventionerna som var en lärdom utav historien, utav förintelsen och andra världskriget. Likadant då så kom rasisterna in via demokratin för att rasera demokratin. Vi vill inte ha det en gång till. Vi måste värna om demokratin. Har du någon gång idag varit rädd för våldsamheter och hur tycker du att polisen har skött sig? So far so good tycker jag. Men jag tycker synd att poliserna ska behöva stå här och kosta pengar för rasistisk propaganda. Jag skulle vilja se att polisen gör en motaktion och reser sig så som ambulansförarna gjorde, som läkarna gjort, som bussförarna gör. Jag skulle vilja se poliser ta ställning i frågan som yrkeskår.